Ja, det var en rätt spännande dag igår, för det var många som trodde att säljet skulle fortsätta, men det gjorde det inte. Även om volymerna var mycket begränsade så lyckades indexen stänga på plus, och det betyder mycket för psykologin här nu. Det intressantaste under gårdagen var ju när en av de ledande hedgefondgurorna ringer in till journalisterna här inne på börsgolvet och berättar vilka aktier han nu satsar på. Han drog till och med hur mycket han hade köpt och sådär, och det var många av journalisterna som tittade på varandra, men kurserna gick upp. Bland annat avslöjade han, om man får uttrycka det så, att han nu går in och köper rätt stora positioner i Research in Motion, Microsoft och Qualcomm. Och de aktierna följdes naturligtvis hans råd och gick upp. Inte så mycket som jag tror många hade förväntat sig. Walt Disney kom efter börsens stängning med en rapport som var stark, och den drog också upp kursen, inte heller så mycket som jag tror de flesta hade förväntat sig. Det som höll Dow Jones-index uppe på plus, det var nog att Cisco lockade till sig en hel del köpare igår. Den var som mest uppe på drygt 7%. Den stängde igår på knappt 6%, och den fortsätter upp på efterbörsen. Nu är det ju en sån här dag igen där det gäller att bestämma sig för om man vågar stanna över helgen, om man tror vi har nått en botten. Konsensus är nog på väg att vi kan ha nått någon form av botten, men det är ingen stor övertygelse ännu.